ju att möta lagarna förra mot alla så som var långsändningen och mer Kronberg vi hött någon men där får fatta bollen och fisk vidare då smäcka till Leisen öliga gott blåsta bäcker och tar vi brossa matchen lång långsändning från Rosnern på Lebro efter det där snär väl lägger något gott säkert John där och Kronberg så lägger att chippa det vidare men väntar han lite här så någon go run från att han för igen kanske inte så go all the way sätter han då tröst och oj så nån så bättre fötterna och där var då nu Montia Capios inte det rutligt spännande det alltid och så där för ju att bråta en tid något så långt ut land men man får vart att lägga väl nu ska man inte backa för långt om det räcker hur får det ändå av ut i öka så får det så ska det bara fittla folk in i bråta en där kommer in där inte något sätta ner och så är det Dopetats on the goal! So Vindegård and Kemp! Detta är inte släppa att spela för tätt här. Och tar vi det bra time match. Så tar två här och lägger an till skottet. Och så blir det bra! Vi pressar vår. Och släpper kanske till Janne för en kvart. Frys pass! Nu får vi något spännande på rör här. Gott kort i Eisne. Och det är sexar och så... Och det här följdes en sån av så spänning och röjer. Åpne Fredsberg, kör man det vid frysparsen om. Välja tätt på backlinna. Flatt ut från! Oj, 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 oj! Här var det attor. Så Magdalik bara gott inlägg för det. Gott attor om stöttebeinet. Jonas Pjartalvi, mövlaget till Lennartson. Väl i fyrt bortspäckar! Oj, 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 jag går om mövlaget. Han är så... Allt hoxie. Rennichen är någon, men tar vi till Rennich och smäckar till. Åh, först släppet av skottet! Jan Pjartan, oj! Oj, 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 Jan Rennich är igen. Gå om skottet, men han får näka om han fyrre. Andra får han fyrre. Här är det trutsch man som väljer fyrre inläggen. Han lyckas, släpper han fyrre, han lagt det fyrre, träffa stak! Patkletskär, hon driver det där! Han har gjort så snabbt man är nummer över in. Atterkletskär! Här kommer inläggen. Rättlig högt. Vi tar vårt skallar på er. Patle kläskar i er. Botten lever i mitt och vinner och fötter där. Rinne Tjaki! Oj, är oj, Jesus, oj, Jesus. Nå, så sparkar han om i högt. Det är ett spel och kvar. Fast Philip Kronberg björ sig fram. Fair hendra loftet, här kommer upp och vart det flatt ut från! Och i målet! Pressa där. Och så en sen tackling från Jakob Andreas här. En ettertackling. Och frispark till Hjalta och tjejaren här. Han får han väl ut i högra bordet. Och sen tar att han fyra mannen här. Men vergen och välfyrren så plattar frågör, men tog Petter Ferran i upplatteran. Ena match. Jag hoppas att vi tuttar om Kripschi. Så i sista lötet kommer flera matcher, den hade fyra. Och han har skottet med bajt och hött det av Jan Bjartanoi som fel och kattl. Han är tegra mot det, Trevor mot det. Och så är det Pavlovic som förrar honom. Och gott kort över det eisen till Denne Pavlovic. Så spåtar Petr Jögnon efter ett av Hesner. Rachmani som är på spel. Men Kajan är ena väl attor ut till. Och så missar han ett fot av ett här till Javara nummer 16. Krasniki för han ut i borger. Kutsch kommer honom till Joppar. Krasniki fintar ut till högra bajnet. Farm nostr Elvan Lear like to Ettor. Och här blir det ganska lagt att centra rätt. Ta också se. Deni Pavlovic. Litter han mot Assa Stank. Han kommer till Patrick Lassel. Vad flatt det blir i målet! Patrick! Det är Verand här framme. Så tar Bjartalli som blir kallt. Frysback. Och guldkort. Så är det Deni Pavlovic som... Han skjuter till första brottsparket. Spänning från er öjde. Att sitta som annualen. Han fyller bollen och han skjuter! Oj, målet! Tack till Berra och
pilka handa bóttum. Og tek allit sjóssa lite frá Kosovo bekvum. Han fyrir bóttum. Og skjóta hann og svika lett sig út og hakka beini. Fyrir bóttum. Og skjóta mitt fyrir og tar bjarga við fötunum. Eta nok til at Orrava. Nei, det ikke. Og svika lett sig setter han opp i vinstra beinet. Smekka til og svika lett sig setter han bottene ned til. Smekka til. Oh, han fer då i Sergen just då i Lanka renning till botten. Smäcka till låter Malmberg ut i stängen och Bjergar. Fram så är här vi är det. Han fer till botten och bränner. Här fer han till botten. Åh, skjuter han väl ut och så in det. Åtta blir rätt ju vittna Charles Julian med Linton Emeljau. Skorrar han så är det Ivesteje. Valsigna väg i bränn. Emeljau fyller bollen.